أشهد أن لا
Idag jag ska gå till centrum till bussen till eftermiddag. Där jag har redan hemma. Där finns kramos. Vi kan köpa 4 kramos. Jag börjar hitta min favorit för att det är så svårt.
Hey, poeira. Hey, poer.
As pinas estão na areia, para fazer malas para ver. Olha, Dava lule, dava a sabendo lá, que é o papagoia. Esse sentido.
inte lossade cykeln. Jättegoda. Vet ni vad vi ska göra idag?
Jag ska dit 10 sekunder. Nu är det. Detta är min kula. Jag lägger fritid. Hej på dig.
dag det siste matchen på fotboll og vi skal få medalj. Zippi! Let's go. Let's party. Jag fick medalj, kolla. Vi är vita, vi är blåa, vi är Skövdes bästa killar. Bye bye, grus! Vi ses då nästa vecka. Hej, vi ska gå till godisbutiken. Idag är det fint väder. Nu kan vi köpa godis. Vi ska ta den fylla med sig godis. Det är jättegod ni kan få då. Hej hej.
habe Iris. Komm, da hab Iris. Hunde, Habibi. Hunde, Habibi, ab der Biele. Hunde, Habibi, komm her, Nila, Habibi, die ist Habibi, kolla min mage, jag är mycket, mycket mörkt. Habibi, this is nästa vacka. Hejdå! Hej på er! Den snart vi ska kolla den, vi ska öppna den. Vi söker.
Sörde i bilväge. Hej på er. Jag ska säga drönare. Thank you.
Peter. Peter and Kinder.